Je vais voir, je vais se mettre. Ok, Ja, vänta va? Du får kolla på filmen. Jag vet inte hur den blir. Det blir bra bloopers. Tycker jag. Kroppen. Det är bra det jag passar. Två sekunder. Ja. Han är kroppen. Så. Man är inte överhettad så dör. Fast för att chilla ner kroppen. Vänta, vänta. Du, jag bara, vänta.